Nu är det morgon. Ja, hej hej. Hej, nu är det beach, walker och teknik. Och det går sådär lite halvbra. Så jag har hjälp här av på sambandscentralen av två gossar. Båda har briller. Jag är brillormare och jag brukar vara brillormare just nu. Så blir jag lite såhär het av all teknik krånglande. Eller det är inte krångligt, det är jag som gör det krångligt. Men ja, hur som helst. Så nu testar vi GoPro och sen har vi en Canon-kamera som jag också ska förstå hur det funkar om ett litet tag. Den ligger bredvid bananen här nere. Och sen imorgon så sticker jag. Så blir det. Så får ni se lite GoPro-videos och lite Canon-videos och lite allt möjligt. Och jag är inte sponsrad, vad jag vet, än så länge. Så det, är det dåligt kommer jag säga det. Och är det dåligt så beror det förmodligen på att jag är dålig. Så, bye bye.